Ja, Søren Riks seger mot Helsingborg senast. Berätta om dina tankar om matchen. Ja, jeg synes det var en perfekt match fra vores side. Vi kontrollerede både første og anden omgang og får en god start på kampen. Score efter 7 minutter og efter 20 minutter tror jeg, så det var rart at vi kunne køre den hjem igennem 90 minutter og kontrollere hele matchen, så jeg synes det var en perfekt kamp. 3-0 målet, dit eget mål, berätta, det var rigtig snygt. Ja, det var et af de bedre mål. Og godt forarbejde af Emil, som gjorde det godt på højre midtfelt. Og den kommer så trillende til mig, som den ligger til at skyde første gang. Og det var, man har følelsen, når man rammer bolden, så kunne du mærke, at det var et godt skud. Nu er det, eller du har varit i Blåvitt her nu i några månader. Hur skulle du beskriva tiden här på Kamratgården och Gamla Ullevi? Ja, men jag syns det har varit riktigt gott och jag har varit riktigt glad för att vara här och fått en god start på min tid här och lige nu som det är gått med resultaterna i Allsvenskan så det är gått perfekt och vi ligger nummer 2 nu och kan själv avgöra det i den sista match hemma mot Halmstad så jag syns det har varit allt i allt har det varit riktigt gott. Nu är det ju som sagt Halmstad sista matchen på lördag på Gamla Ullevi. Är det en match man ser fram emot som spelare? Ja, det gör man. Hjemmematch och sista match och förhoppningsvis kommer där många människor på stadion och vi kan avgöra andra platsen vid att vinna kampen så det är en riktigt cool match att ska spela och vi glädjer oss allerede.